Vi tackar André för långa år på klubben. Eller, ja, i Toren menar jag. Tackar. Och nu ska vi fira med tårta att det är sista säsongen. Varsågod och öppna tårtan. André Myhren, sista säsongen. Ja, men du ser. Wow. Vilken häftig. Mycket bra. Tack ska ni ha, vilken grej. Från Sundsvalls Stadionklubb och alla ungdomar så bjuder vi på tårta. Och hoppas att du gör en bra avslutning. Och oavsett vad du gör här därefter så önskar vi lycka till. Tack så mycket. Jag tyckte jag får komma och träna med er. Det uppskattar jag väldigt mycket. Nu är vi redo för nästa helg. Ni ska tävla i helgen också. Då har vi tårta på det. Brukar farten sitta. Bra. Varsågod och skär upp. Vi kunde baka sen då. Ja, jag har bakat i morse. André Myhren, olympisk mästare 2018. Sista säsongen. Jag hoppas han är god också. Ser så ut. Åh, snyggt. Ska ta en smakbit. Kom här, vad gott. Smakar de? Ja. Det är inte Virre som har bakat den. Nej, inte Virre som har bakat den. Hur går den? Härligt. Vad tror ni? Är ni sugen på tårta? Härligt. Bra. Autografskrivning. Till barnen. Här har vi en tjej också. Vad säger man, Devine? Vad kul. Titta till Japan. Vad är det?